tittar på klockan hur den segar förbi. Att den bara orkar ta sån hiskelig tid. Men hur det blir ändå ingenting gjort, förutom sånt som hellre vore ogjort. Jag borde väl städa någon endaste gång. Jag borde väl vädra, kanske söka någon fond. Spotta i nävarna och ta nya tag. Jag borde skärpa mig, men inte idag. Nej, jag tror jag vilar mig i soffan ett slag. Och prylar i driver som jag snarar omkring. Ett golv fullt av skivor, men det gör mig ingenting. Och tala med flyttkartonger som staplar i hög. Över ett halvårstids oanvänt mög. Hur skulle det vara om jag tog diska någon gång? Ja, det vore väl bra om det blev röjt på min balkong. Ja, allt det där skulle jag nog klara av. Jag behöver inte något rutavdrag. Nej, jag tror jag vilar mig i soffan ett slag. För livet är för kort för att bara slösas bort bland alla måste, pretension och krav. När man ska följa varje trend tills man blir utbränd, nöt och spänd och vill ha hellre ta det lugnt och slappna av. För när solen lyser in mellan skurarna och minnar om att livet är ett vackert trots allt, ja, då är det synd att följa lagen om att man ska fånga dagen som man inte hinner med och ta det kallt. Jag brukar egentligen gå och sätta mig på någon stol och säga det här mellansnacket, vila mig i soffan, men det är massa staket här i vägen så jag är lite för lat för det. Jag tror jag sitter kvar på den här stolen och vilar mig. Låtsas att här är en soffa. Så disken får vara kvar i vasken ett tag. Det är ingen fara med sånt där, tycker jag. Ja, det finns ju annat som jag vill hela mig. Så slutar väl för bövelen i dig. Jag vill hellre sitta på något fik med en vän. Jag vill hellre titta på någon film och sen chilla i gräset, ta en runda på stan och bara göra sånt som får mig att må bra. Så jag tror jag vilar mig i soffan ett slag. Jag tror jag vilar mig i soffan ett slag. Jag tror jag vilar mig i soffan ett slag.